Det finns bra gilla Nicolin. Jo, jobba. Ja. Han arbetar mycket jävla bra. Professionista, satan. Ja. Mycket bra jobb. Ja. Och det finns bojar. Ja. Och bojar också. Ja. Professionista. Nej. Han är student. Praktikant. Ja, gamla student. Ja, men bojar fucking professionist. Och bojar också. Bojar också gamla student. Okej nu. Okej? Slut? 2 minuter video. Hur många? 2 minuter. Okej, det går bra. Ja.